Ja, en sak som är väldigt gott under jul som man verkligen får utrusta sig med, inte minst adventstiden då, det är ju julbord. Och blir man bjuden på ett riktigt fint julbord, då smakar det säkert ännu bättre om man inte bara faktiskt så att det är skinkan som är rimmad, utan det finns också andra saker som är rimmade. Man kan ju säga så här, skicka 100 spänn till en fattig vän, alltså stöd kyrkans internationella arbete.